excited to go. God dagens, eller god morgon och välkomna till dag 3 på Haigan Loop här. Ja, det blev lite mycket happy water igår, kanske. Eller inte, vem vet. Men nu ska vi köra dag 3. Vad händer på dag 3? Det vet inte jag. Jag tror vi ska åka båt idag faktiskt i den här videon. Och nu har jag ju faktiskt min typ licens eller böterlapp. Så nu får jag faktiskt köra Hang and Loop på riktigt. Jag fick ju böter i förra videon. Om ni inte har sett det. Så men nu kör vi. Hang and Loop. Dancing now. Ännu en båtresa här i Asien och i Vietnam. Och nu säger han här att det ska bli mat. Food. I'm hungry. He's hungry. I want to eat. Hör på dem. Vi är alla hungriga här. Så nu ska vi käka. We're going to eat now. Yay! How was the boat ride? It was amazing. It was really amazing. Så som sagt, nu kör vi mat. Mot maten. Let's call it all.
Men vi har kört, efter jag pratade sist så har vi kört rätt långt, tror jag. 2-3 timmar då, men sjuka vyer. Jag vet inte om jag har nog, nej jag har inte filmat jättemycket när jag åkt. Men när vi satt stilla och köpte chips gjorde jag ju. Köpte, ja, där. Och köpte lite te. Där var jag sjuk jävla vyer. Så ja, men maten är klar, avklarad. Och jag kör den här efter som sagt och får se vad händer nästa år. Om det blir mer moppe eller någon annan aktivitet. Jag har ju faktiskt åkt båt idag också. Kanske blir någon annan aktivitet. Jag tror vi ska köra något med kajak under resan också. Och det är bara idag och imorgon kvar. But who knows. Men ja. Vi ses. När vi ses helt enkelt. Subscribe to Andreas. Subscribe. Plus en guy. Three fan, ja. Ja, så vi har lämnat. Vi var typ 12 från början. Så vi är jättemånga som lämnar idag. Som var 23 dagar. Så nu är vi här. Och vi har 2 tyska tjejer. Och 2 argentinare. Och sen jag då. Som sitter här i mitten. Så. Ja, fortsättning följer. Det är ju några timmar kvar på denna dagen. Det är väl... klockan 5 snart. Så är det snart dags för att sova igen. Och äta, sova, äta. Happy water kanske blir också. Men vilken vy. Kolla in vyen. Kolla in vyen jag sitter här och. Jag har käkat en glass. Precis. Så kolla in vyen.
Tja! Välkommen till sista homestayet här på Hägaren. Loopen. Ska visa en lite husesyn hur vi bor. Det är sista natten och vad blir det? Det är ju en video kvar. Så det här, blir ju avslutet på tredje videon. Här. Så häng med in på, vad fan heter det? Jag vet inte vad det är riktigt. Måns homestay tror jag. Någonting. Hägaren. Så här har vi lite motorcyklar. Biljardbord. Lite byggnationer. Köket. Eller där man äter. Så har vi baren här, det viktigaste kanske. Så det kanske blir lite karaoke ikväll, antagligen. Det har det varit två dagar. De båda nätterna har hittills varit karaoke och ganska god vi. Men nu ska vi gå till mitt rum och se vad ni tycker om mitt rum. Jag tror jag har fått eget rum kanske till och med. Thank you. Oh, what is this?